Håkan från en stubbe i solskenet. Om jag beskriver så här för någon att den här världen styrs av pengar istället för kärlek. Att det är viktigare för de som leder den här världen att få in pengar än att människor ska må bra. Då kanske man hickar till lite först. Men om man börjar tänka efter lite grann. Det finns ingen brist på den här planeten. Vi bor alla här. Och det finns stora delar av världen då, där människor svälter. Det finns i öst barn som jobbar och syr våra kläder för att vi ska få billiga kläder. Där har vi pengar. Vi kan inte närodla maten för det blir för dyrt. Vi skapar krig, vilket är liksom, det är bara de som leder den här världen som kan ta de besluten. Det finns väldigt mycket man kan titta på som visar att pengar är viktigare än att vi ska må bra. Hade det varit viktigt med att må bra, då skulle ju all liksom reklam som vi ser på TV och hör överallt, de skulle ju hjälpa oss att må bra. Idag så är väl annonseringen mera att köpa sånt som vi inte mår bra utav. Hälsosamt ätande, det är någonting man får söka efter själv. Det är liksom ingenting som promotas. Så det är ju absolut viktigare med pengar än att vi människor ska må bra. Och börjar man att tänka lite grann själv, så tror jag att man kan komma fram till det. Om vi då kopplar på det som händer nu då med nya lagar och rekommendationer som vi ska följa. Då kan man ju fundera på, är de för att vi ska må bra eller är det pengar? Om allt det övriga galna i den här världen styrs av pengar, varför skulle de helt plötsligt börja och tänka på att vi ska må bra? Det låter ju lite konstigt. Så det kan ju vara så att det är pengar som styr det här istället. För det finns de som tjänar enorma pengar på det som sker nu. Och det kan ju vara lite intressant att spåra. Vilka är det som tjänar pengar nu? Och är det de som styr media kanske? För alla de läkare och forskare och vetenskapsmän som säger någonting som inte följer den här agendan, de får inte komma ut i media. De riskerar ju att bli av med sina jobb och ja, de hamnar ju i ett besvärligt läge. Men det är väldigt många som hellre gör det än att stå för någonting som de inte tror på. Så kan det vara så att det som händer nu är styrt av pengar och inte människors hälsa. Det var den funderingen jag tänkte bara skicka med. Vi hörs vidare. Prenumerera om du inte gör det. Så här ser det ut där jag sitter. Ska jag knalla vidare. Ha det bra. Hej då.